välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag att jag skulle visa en week in my life under sommaren 2022. Här har vi då min outfit till som jag ska ha på mig nu när jag ska till Karlshamn. Så jag har på mig denna jackan från Koos och denna t-shirten från Brandy Melville. Dessa jeans från Levi's och mina svarta slip-on skor från Vans. Nu ska jag köra och klockan är just nu 15:38. Är klockan 20:05 och jag har precis kommit till Karlshamn. Det är så att det är otroligt många enkelriktade gator här och gågator och allt. Så det är bestämt att jag skulle ställa mig på torget, men jag hittar inte dit. Men jag har i alla fall kommit till Karlshamn. Hon kommer att komma hit. Nu har jag varit med min kompis i Karlshamn och det var jättetrevligt. Klockan är 9:07 och jag ska precis köra hem. Nu har jag kommit hem och eftersom att det är kväll nu och jag har varit där så är jag väldigt trött. Så jag ska bara ta det lugnt nu så att vi ses igen imorgon. Imorgon ska jag till Kalmar med mormor. Det ska bli jättekul att få komma dit med henne och ha en trevlig dag med henne i Kalmar. Nu har jag vaknat, eller jag vaknade för ganska många timmar sedan, men jag har fixat klart mig nu för Kalmar. Jag vet inte riktigt när vi åker, men jag är i alla fall klar, så när mormor ringer så är jag färdig och kan köra direkt. Så jag valde lite olika smycken att ha på mig och sen så valde jag denna outfiten. Detta linnet som jag köpte i Frankrike tog jag idag. Tänkte att det skulle vara kul att ha någonting nytt på. Idag tänkte jag att jag skulle sola eftersom att det ska vara 25 eller 26 eller 27 grader idag. Det ska bli riktigt varmt. Så jag ska ta vara på det och sola. Klockan 20:02 och jag tänkte att jag skulle fixa min lunch nu. Och jag tänkte att den perfekta lunchen för idag, eftersom att det är så himla varmt, är smoothie bowl. Så jag ska då fixa mig en smoothie bowl. Och i denna smoothie bowlen tänkte jag ha frysta hallon så att det blir kallt. Fryst mango så det också blir extra kallt. Banan som inte är fryst. Fryst spenat ska jag också ha i. Och basen som jag tänkte ha i är mandelmjölk. Och sen så kanske jag lägger i några isbitar om jag känner för det. Pack your bags, I got a one way ticket to explore the world night.
want you back. Tänkte jag att jag skulle ha jordgubbar, färska jordgubbar. Dela upp dem och lägga dem snyggt uppe på. Nektarin uppe på, eftersom att jag har en nektarin och det är så otroligt gott. Andra halvan av bananen som jag hade i smoothien tänkte att jag kunde lägga uppe på. Jag tänkte också att jag kunde lägga granola på. Några olika frön som jag hittar från förrådet, eller skåpet om man ska säga. Och sen som jag alltid har på, kokoschips. I wanna leave it all behind. Sailors, it's just you and I. Exploring hidden caves or surfing waves into the night. On the beaches of Hawaii. In Ibiza, anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Indonesia. Nu är klockan 7:50 och jag gick upp från bryggan vid typ vid 4-tiden ungefär. Jag har ätit hos farmor middag. Nu tänkte jag att jag skulle ta och städa mitt rum för att det är lite stökigt här som ni kan se. Och det är ingenting som jag klarar av. Klockan 10 och jag tänkte faktiskt att jag skulle ta och lägga mig nu. Jag har inte lagt mig så här tidigt på, jag har ingen aning om hur länge. Men jag tänkte faktiskt att det skulle vara skönt att lägga sig nu. Så kanske jag får väldigt många timmar sömn. Jag har vaknat vid 8, eller nej, mellan 9 och 9:15 varje dag i jättemånga veckor nu. Så se om jag kanske får lite mer sömn om jag somnar lite tidigare. Så god natt och vi ses i morgon. These skies of a different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think back to you. Klockan 9:20 och jag är nere på bryggan ännu en gång. Idag ska det också vara fint väder och jag tänker verkligen passa på att sola nu idag. Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping the things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my. Nu är klockan 2:30 och jag har kommit upp igen för att fixa lunch. Jag har fått väldigt mycket färs, tycker jag ändå redan. Men jag ska som sagt fixa lunch nu och jag tänkte äta pannkakor till lunch idag. Lyx, tycker jag lite ändå. Have you been home?
holding it safe. 'Cause it's been hard. You know I wanted to stay. Caught us off guard. But there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days. And I'm calling up to say. Nu är klockan 3:20 och jag har precis kommit ner på bryggan igen. Det tog alltså säkert mer än en timme, vet jag. Så 1 timme och 20 minuter att steka. Bara steka de här pannkakorna. Det tog jättelång tid. Så därför har jag varit uppe alldeles för länge än vad jag ville. Liksom varit uppe nu i 2 timmar. Det var inte vad jag hade planerat. Men ja, nu är det som det är. Nu är klockan 5:30 och jag har kommit upp igen. Jag har duschat. Jag har dock inte duschat mitt hår. Jag tvättade faktiskt inte det. Nu tänkte jag, för att jag behöver verkligen energi, ta en clean. Nu är klockan 7:20 och jag har bestämt för att åka till mormors syster och sova där i natt. Morgon. Nu är klockan 10:20 och jag har vaknat och ätit frukost och allt sånt. Jag ska nu ta och redigera en video. Stay up till morning and head out exploring. Make up for months that we've missed. 'Cause the cold air is calling and my head's recalling the moment that I was convinced. We'll stay up till morning and head out exploring. Make up for months that we've missed. 'Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard. Nu som ni kan se så har jag kört hem. Och på vägen hem så stannar jag till och hämtar ut detta paket från Kicks som jag beställde för 1,5 vecka sedan. Nu tänkte jag ta och vila lite och sen ska jag ta och duscha och sen fixa mig. För att ikväll ska jag på fin kväll med kompisar. Det ska bli jättemysigt. I och med att jag ska iväg så tänkte jag nu att jag ska fixa en drink. We'll stay up till morning and head out exploring. Make up for months that we've missed. 'Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard. Test. Jag är alltid så himla rädd att smaka drinkar för att de ska smaka för mycket. Jag tog i, jag har en sån här drinkmått. Och det är 4 och 2, så jag tog 4 i. Jag tog i mer Sprite än jag skulle, tror jag. Och jag skulle inte ens ha Sprite, jag skulle ha Club Soda. Men jag tar Sprite. Okej, jag är så rädd nu.
Oh my god, it's so good. Nej, den här smakar inte för mycket vodka. Oh no, no. Thumbs up on this one also. These skies of a different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay. Caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? Cause I've been counting the days and I'm calling up to say. Okej, så nu är jag helt redo. Klockan är 17:50 och jag ska åka nu till min kompis. Så det jag har på mig är denna klänningen från Vickbuk, denna jeansjackan från jag vet inte vad. Och sen har jag denna jackan och sen har jag mina brand new Nike Air Forces på, helt vita. Så, och min väska. Skies of a different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay. Caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? Cause I've been counting the days and I'm calling up to say coming home to you. Klara, färdiga, kör. Klara, färdiga, kör. Kom igen, Stina. Kom igen, Stina. Bra, kom igen, Stina. Nej. Nej. Vi kan inte slå upp den, seriöst. Klar. Va? Bra. Fem sekunder kvar. Kom igen, Victoria. Kom igen, en till, skynda. Skynda, spring. Sveriges mästerkock nästa. Emma? Bra, Emmy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. These skies of a different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize.